Paul, who you want? Kom igen! Mer kan ni, bättre kan ni! Han väntar tills ni kommer igång och tjoar sig med tillräckligt. Och här går det iväg och det rör sig om någonstans runt 70-80 km i timmen på sjön för att hålla sig flytande. Han har en flaska med rep om det skulle gå fel. Just nu ser inte jag honom, ni som står ner på strand.